Yo, what's up alla cookies? Välkomna till en ny video här på min kanal. Och det här kanske blir en lite konstig video eller så. Jag vet inte, jag vaknade nyss. Jag vet inte, det är väldigt många som har velat att jag ska börja med YouTube. Väldigt många vill att jag ska fortsätta med Twitch. Eller inte väldigt många, men folk vill att jag ska fortsätta med Twitch. De som bara vet mig på Twitch. De som bara vet om mig på Twitch. Och folk vill att jag ska göra båda. Båda kommer inte gå. Jag ber om ursäkt för det, men det kommer bara inte gå. Det är helt för mycket för mig. I den här åldern som jag är bara 12, fyller 12 år. Så är det. Just nu har jag inte redo någon stream. Kanske jag ser. Allting är bara avstängt för att jag vaknade nyss. Jag har ingen aning om klockan är. Vad är klockan? Ja, den är ganska liten och snart 8:30. Men så vad tycker ni? Kommentera där nere vad ni vill att jag ska göra helt enkelt. Så blir det jäkligt gött. Jag vill bara göra en snabb video på det här. Så kör vi. Jag ska gå in och streama på YouTube faktiskt. För jag vill verkligen streama på YouTube. För att se vad ni vill. Innan jag börjar med Twitch igen. Om jag ska det, du vet. Ha det. Tingar.